Laszlo Krasna-Horkai har fått årets Nobelpris i litteratur. Jag har inte läst någon av hans böcker än, men nu är sannolikheten att jag gör det betydligt högre än igår. Här är 3 ekonomiska förklaringar till det fenomenet. Ibland skiljer man på olika former av kapital. Det finns ekonomiskt kapital, socialt kapital, kulturellt kapital, humankapital, erotiskt kapital och så vidare. Och vad Nobelpriset i litteratur kan göra är att det omvandlar vad en del forskare kallar för social prestige, en sorts kapital, till ekonomiskt värde genom det erkännande som ligger i prestigen hos Nobelpriset får man något som faktiskt är en mätbar ekonomisk effekt. Högre försäljning, synlighet och inträde på fler litterära marknader i världen. Hur beräknar man värdet på litteratur? Ja, det är en svår fråga. Många skulle med viss rätt säga omöjlig. Men man kan i alla fall säga att detta är en marknad som är komplex och högst präglad av folks och kritikers individuella smakpreferenser. På en vanlig marknad är det priset som ofta signalerar en varas värde. Går priset på till exempel koppar upp betyder det att koppar är mer värdefullt än andra jämförbara varor. Men så fungerar det ju inte med böcker. Och då har en del forskare diskuterat hur litterära priser, som till exempel Nobelpriset, faktiskt kan fungera på ett liknande sätt. De blir en ekonomisk signal om att värdet på en författares böcker faktiskt har gått upp och därmed är värda vår uppmärksamhet. Enligt en del teorier kan symboliskt kapital, till exempel ära, berömmelse och erkännande från kritiker, fungera nästan som pengar. Du kan få symboliskt kapital genom till exempel ett pris eller en bra recension. Du kan spendera symboliskt kapital, vilket Svenska Akademin gör när den ger en författare erkännande på det här sättet. Och man kan använda sig av symboliskt kapital för att köpa andra former av kapital. Det cirkulerar med andra ord, ungefär som pengar. Eller om man vill, som allt annat här i världen.